sagt mycket skäl för försiktiga spel mot Sverige. Och de har en mer offensiv uppställning idag, tyskarna. Saknas ju Klaus Allof som har åkt tillbaka till Frankrike för att spela för sin klubb och Olympique Marseille idag. Det var avtalat. Ja. De vill fram. Det var Olafsson och sköt. Den lilla tian. Herget. Sätter igång Kohler. På kanten Berthold. Bra boll av Kohler. Och returen är farlig. Har utmärkt nickat. Sverige att backarna bara står och spelar inbördes mellan sig i tyska laget. Och då händer ju inte så mycket. Ton. Där får han jaga på ordentligt på Rovka. Maradona och Caniggia och de här har börjat som svenskarna att forechecka de tyska backarna lite. Och då måste de spela inbördes och är rädda för att göra någonting. Men där går i alla fall Kohler fram och skjuter. Jürgen Kohler från Köln. Att spelet har lett till många bekymmersamma miner som sagt. Många hårda ord. Trollio. Caniggia. Mot Kohler. Och mot flera. Förbi tårna på Maradona var det där. Lille Borovka. Tån kilar fram. Också liten. Herget. Berthold, nej. Det går inte. ...25 minuter spelade mellan Västtyskland och Argentina i matchen om tredje pris i denna fyrnationsturnering och det är 0-0 fortfarande. Och tyskarna har, kanske med lite hjälp av vinden då, haft spelgreppet. Eckstein. Igenom till Matteus. Som är mycket. Justi. Trollio omkull med en smäll. Där går Wolfgang Rolf. Där har ni Trollio. Torino i Italien talas om i höst. För hans del. Du ska ha lyckats vänta och så kommer Matteus i besittning. Han sticker väldigt långt. Föller fick vänta på passningen. Att inte bli offside. Men där går det ihop. Och Matteus, som alla vart huvud, alla ville ha på ett fat här i torsdags, men som har haft, gjort en strålande insats hittills, organiserade det här anfallet. När inlägget kommer från Föller så är han där och nickar och Pompido kan inte hålla bollen. Låtar Matteus. Lika mycket plus idag hittills i matchen som han fick minus i torsdags. 1-0 efter en halvtimme spel. Caniggia. Blir både han och Maradona och faktiskt även Diaz. Alla tre på en gång upphakade av varsin tysk.
Och de är mycket upprörda nu, argentinarna. Caniggia där. Och sen Maradona omkull där. Och vid sidan av så fastnar även Diaz på en tysk som tog tag i honom. Längre åt höger. Maradona vid frisparken förstås. Ja, den såg för hög ut från början, men den sänkte sig ner precis nere vid ribbans underkant, och där måste Immel sträcka upp en hand och göra hörna åt argentinarna. Hörnan tar Maradona förstås också. Den är inte dålig. Olycka för Argentina, så har den också vänt och de faktiskt har motvind även i andra halvlek. Maradona. Caniggia. Immel får tag i turen kanske, nej. Maradona hackade där framme också. Tenti. Målet gjort av Lothar Matthäus. Nick. Här kommer han igen. Jobbar mot Batista. Fint inlägg. Utmärkt inlägg. Tån igen. Lindman. Men de vet inte, tyskarna håller på att samla ihop sin straffspark snart. Och det är en jätteskott på yttersidan som droppar förbi bort i krysset av Lothar Matthäus. Som nu är på väg att få publikens välsignelse igen och förlåtelse. För sin svaga insats i torsdags. Och för sina yttranden om Berlin. Och för sin straffmiss. Det var ju han som missade den första av de två missade straffarna mot Sverige. Han sköt över mål. Köller. Och sådana buar publiken allt jämt. Det var han som missade den andra straffen av de två missade. Gusti som laddade. Jag sprang Eckstein på puppen i form av Ruggeri. Eller blir det mål? Samtidigt var det ju helt uppenbart att det här skulle ske. Om man bara fortsatte och rusade tysken. Där, Breme och Monson. Och nu är det mindre än 10 minuter kvar. Det beror på om domarna har lagt till något eller inte. Här tänker tyskarna göra ett byte till antagligen. Är det så att Breme måste gå ut? Ja, det måste han. Och då kommer Frank Neubart in. Den långa från, ytterligare en från Werder Bremen. Det är nästan suveräna ledarlaget i Bundesliga. De nu har tre man på plan. Och det förefaller alltså i någon mån som det vore hans mål i den här turneringen. Att inte göra det hela i onödan. Batista. Lugn och fint.